Vi är nya barnpiloter här i Vimmerby och vi vill sprida kunskap om barnkonventionen. Så här har vi gjort en liten film som ni ska kolla på. Häng med! Vad är barnkonventionen? Barnkonventionen är en samling regler. I den står det att alla barn och unga har rätt att få vad de mest behöver och att inte bli utnyttjade eller diskriminerade. Barn och unga har också rätt att få säga vad de tycker och att bli respekterad för den man är. Sverige antog barnkonventionen 1990. Sedan dess gäller den i Sverige och beslut som rör barn ska alltid utgå från barnkonventionen. Alla länder, inklusive Sverige, borde bli bättre på att följa detta. Barns rättigheter glöms ibland bort och barn får också allt för sällan säga sin åsikt i frågor som berör dem. Om barnkonventionen följs av alla är vi övertygade om att detta skulle innebära att barns rättigheter kommer bli bättre än idag och därigenom barns situation skulle bli bättre runt om i världen. Barnkonventionen är uppdelad i 54 avsnitt som kallas artiklar. Alla 54 artiklarna slår fast att alla barn och ungdomar upp till 18 år har samma rättigheter. Om man gör något som på något sätt rör barn ska man tänka efter vad som är bäst för det enskilda barnet och då är det viktigt att ta reda på vad barn själva tänker och tycker. Barnets bästa och barns rätt till inflytande är två grundprinciperna som genomsyrar hela barnkonventionen. De andra två grundprinciperna handlar om att inget barn får diskrimineras och att varje barn har rätt till liv och utveckling. Artiklarna 2, 3, 6 och 12 är barnkonventionens huvudprinciper som kan användas för att tolka alla andra artiklar i barnkonventionen. I artikel 2 står att inget barn får bli diskriminerad. Man ska inte behandlas olika för att man till exempel är tjej, kille, här från ett visst land, religiös eller inte religiös, homosexuell, bisexuell, heterosexuell eller transperson eller har någon funktionsnedsättning. Alla unga har samma rättigheter och lika mycket värda. Barn får inte heller bli diskriminerade på grund av sin ålder. I artikel 3 står att barns och ungas bästa alltid ska komma i första hand vid beslut och åtgärder som rör dem. Det betyder till exempel att om en familj inte klarar ekonomin och därför behöver hjälp från socialtjänsten ska socialtjänsten särskilt tänka på vad som är bäst för barnet. Och om man är omyndig och inte kan bo hemma ska det boende som socialtjänsten ordnar påverkas av vad som är bäst för en själv. I artikel 6 står det att alla barn har rätt till ett bra liv och att få utvecklas till en trygg person. I artikel 12 står det att alla barn och unga har rätt till att bli tagna på allvar och att vuxna måste lyssna på dem. Barn och unga ska vara med och påverka i frågor som rör dem utifrån sin ålder och mognad. Alla artiklar är lika viktiga och överlag handlar barnens rättigheter om att alla barn ska behandlas lika oavsett vart i världen man bor, eller om man är rika föräldrar, eller om man fötts med något handikapp eller liknande. Barn ska inte bli tvingade att arbeta, tro på en viss religion eller göra saker mot dess vilja. Man får heller inte slå barn eller säga saker till dem som sårar dem psykiskt. Barn har rätt att gå i skolan, få läkarvård, få hjälp om man tvingas fly från sitt hemland på grund av krig eller naturkatastrofer. Varför är det så viktigt att sprida kunskap om barnkonventionen? Barnkonventionen måste användas ordentligt av alla. Det skulle innebära att beslut som rör barn fattas med hänsyn till barns rättigheter och att man borde lyssna på barnets åsikter bättre. Utbildning om barnkonventionen borde prioriteras bättre i skolan så att alla barn vet om sina rättigheter. Barn har rätt att veta vad deras rättigheter innebär och hur det kan påverka sin situation. Vuxna måste också känna till barnets rättigheter för att dessa inte ska kränkas, till exempel i skolan, hemma, inom idrotten, inom sjukvården och på andra platser där barn finns. Varför borde då alla följa barnkonventionen? För då skulle världen vara en så mycket tryggare och bättre plats.